alla tröster det händer så här. Kom igen. Nu vill jag se ända bak. Nu fuskar vi inte, kom igen. Kalmar, hör ni mig? Jag sa, hör ni mig? Jag tyckte inte ni gjorde det. Nu ska vi riva de här gamla byggnaderna här, så jag tänkte att jag ska behöva era hjälp. Är ni med då? Wild boys of the wild, still acting like a child.
clown. She's a midnight lady, fresh to steal baby, running, killing her ground. Why don't you just wash your army now? Down, down, down.